Gilla Flippers Bajen-filmer! Krossa Malmö! Gilla Flippers Bajen-filmer! Älskar Flippers Bajen-filmer! Love it! Love it! Tack ska du ha. Det går säkert att vara. Det är så att man får gå av där om man vill gå och dricka bärs. Och sen får man knalla till arenan eller ta sig till arenan själv. Så. Förstår det. Vad tror du om året då? Ja, det måste ju gå upp och det kan inte gå längre ner. Så att det måste upp. Det måste upp. Det finns ingenting längre. Nu har det varit 5 år i den här jävla serien. Så nu måste det ske. Definitivt. Helt med dig på den. Thank you.
Yeah.
En nyttig match var det för Hammarby som förening. Så att man inte tror att det här är någon raksträcka till allsvenskan. Vi måste bli betydligt tempostarkare och skickligare än vad vi är idag. Om vi ska komma upp. Så att vi har något som är hållbart den dag vi kommer upp. Och där är vi inte ännu. Nej. Men vad tycker du om det enorma stödet som kom hit idag för Hammarby Stöd? Ja, det är bara tacksamt. Det visar ju att Hammarby har förutsättningar för att vara ett allsvenskt lag. Men man är ett superettanlag och det gäller att acceptera det.